Tjenare, Mikael heter jag, 53 år gammal. Jag har gått på gitarrlektioner hos Jonas i Devalias, jag är så dålig på tiden, lite mer än ett år. Vad ska jag säga om detta då? Jo, jag är tyvärr född utan någon större musikalisk förmåga. Jag är ganska, inte taktlös, kanske lite takt, men omusikalisk och jättesvårt för att lära mig skalor och komma ihåg och avancerade ackord och allt vad det är. Jag har ju provat det här YouTube-tricket då innan, där jag sitter på YouTube halva dagar och lär mig en massa fräcka små korta riff efter mycket om och men. Och jag fattar ingenting, men det låter ju lite fräckt, så. Men däremot har någon på jobbet säger att du kan ta upp och spela lite gitarr, så känner man sig liksom helt... Ja, visst, jag kan dra några korta fräcka riff, det är ju otroligt. Sen gick jag in i YouTube och gick på number one guitar shop där, så jag går liksom 5 gånger. 2000 spänn. Alltså jag är inget illa om guitar shop, jag är number one, jag gillar dem, de är jättetrevliga som... Tog bilen in till stan då, en Bormöndal, parkera, kostade 40 spänn, 2000 kronor skulle de ha för 5 gånger tror jag. Gick in och satte mig där och satt 6-7 gubbar i ett rum, 2 tjejer var det väl, och så satt en jätteduktig gitarrist där framme som gillade att spela. Och så skulle man lära sig lite enkla riff och sånt, lite blues och ja... Det var ju kul så länge man satt där. Sen när jag kom hem så hade jag ju fullständigt glömt av vad jag gjort där. För jag har inte så lätt att memorera saker. Men den här killen var ju snäll då, så han lade upp en liten snutt där på ungefär 45 sekunder på YouTube som vi kunde gå in och titta på. Men alltså det går med ingenting. Jag lärde mig ingenting där. Men så kom jag i kontakt med Jonas på Facebook och jag ringde och tjötade lite och så med honom. Han verkar vara en god gubbe, och första halvåret så åkte jag hem till honom och spelade hemma hos honom. Sen sista halvåret, eller jag vet inte, 8 månaderna så har jag kört hemma vid datorn, vilket betyder för mig då att jag inte lägga en halvtimme på att ta mig dit, ta mig hem. 4 mil bensinpengar, även om det är trevligt att träffa Jonas och köta med han, så har jag suttit vid datorn, vilket har funkat förvånansvärt bra. En gång tror jag det strulade med internetuppkopplingen, men det är ju inte hela världen. Sen, alltså jag och Jonas har ungefär samma tråkig humor, det kanske hjälper. 2 goa göteborgare, lite gubbiga och sådär, ni vet. Men nu tänkte jag då komma till varför jag tycker om Jonas gitarr. Och det är för att jag sitter vid datorn, han sitter där, vi köttar lite, säger hej och mår och sådär. Och sen så går han igenom exempelvis 4 sidor i Bluesrock Solo eller Blueskomp eller vad det nu är som jag vill lära mig. Lugnt och metodiskt, och sen lägger vi på, och sen dagen efter så är jag typ helt nollställd. Jag kommer kanske ihåg lite vad vi gjorde, men då är det finurlig det här då, då har han ju skickat ett mejl till mig, så på jobbet så skriver jag ut de här 4 sidorna till exempel med allting nedskrivet, rubb och stubb finns där, tabbar, noter, allting. Och på datorn har jag även då liggande, som jag laddade ner mina filer. Allting ligger upplagt där. Jag kan titta, jag kan lyssna. Vissa lektioner har spelat in långsamt och vissa fort. Är det någonting, då kan jag bara skicka till honom på Messenger. Jonas, jag vill be hjälp, jag fattar inte. Så pratar vi om det. Och så är det löst. Så att för mig funkar det jättebra, som inte är en sån duktig gitarrist, och tycker mer det är kul med dyra gitarrer och samla på sånt, och önskar att jag kan lära mig att spela. Jag lever fortfarande rock-blues-drömmen att någon gång få kunna det här och jamma med någon grupp eller något. Men som sagt var, positivt, det är lätt för mig att fatta. Dagen efter jag kommer hem, jag har papperna framför mig, jag har glasögonen på mig. Jag tittar på mp3-filerna och skickar, att jag kan följa det lugnt och långsamt, ton för ton, not för not.
Och det tar ungefär 2 veckor för mig att lära mig de här sakerna tills nästa lektion. Och sista tiden har väl han ställt lite krav på mig att han gärna vill att jag skickar en liten snutt till honom på det jag har övat. Och det sätter ju lite press på mig på att jag måste ju prestera någonting. Samtidigt så går vi kanske lite snabbare vidare på nästa lektion. Negativt finns inget. Positivt, det har jag faktiskt nämnt. Tack för mig. Ha en fin sommar. Hej då.